korgen faktiskt. Nej, han så rycker i alla fall ifrån andra spåret där. Kommer bra på riktigt, går det tillbaka på en liten flash i bakfärg, men får ett kast in och touchar i och så dricker rumpan. Han gör en 360 här uppe. Även att, ja du, en är igång igen. Han är med hela gänget trots att han snurrar ett helt varv här uppe, Johan. Ja, han tappar inte så jäkla mycket ändå alltså. Nej du, det där var spektakulärt kan jag säga. Han kom på sladd i den första början. Vänstra bakhjulet träffar i curbsen och så snurrar han runt ett varv här uppe i andra början och kommer ut... Men ligger ju nere på femteplatsen. Jag undrar om han inte slog punkteringen eller någonting sånt här. Eller om han har fått en... Men det var kanske ändå kanske något. Ja, någonting hände tyvärr då. Men det var en snygg manöver i alla fall. Jajamän, nu framme i ledningen har vi Tommy Lagergren. Andra platsen har vi Rickie Bergsman. Sen har vi då Jack Berglund här som fick det här rimmet på tredje platsen. Och fjärde platsen har vi Ingmar Aronsson. Ska vi se vad lagen ger en nedgörande framme. Jävla fartkunst ändå. Därför från andra platsen väljer att gå ut och ta alternativet här. Kommer... Ja, han kommer att greja andra platsen för att det är en sån där bakom också. Så väljer Berglund att ta alternativet också. Då bärs man ute på andra platsen. Däremot så blir det skiftningar om tredje platsen. Där är Ingmar Aronsson i Opel Kombi. Då kommer ut på tredje position för Gert Berglund. Och det, min magkänslan säger att det kommer räcka för Lagergren i alternativet när han ska in där nu. Magkänslan är fel igår, jo för sig. Ja, men i det här fallet så känns det som Lagergren har fått upp så pass stor lucka att det inte ska vara några större problem utan han är på väg in i botten. Varvet tar och kör och ska ut och ta alternativ på den här PC-luckan ner mot Bergsman. Ja, men han kommer snabbt tillbaka och blir på andra platsen så att det är fortfarande inte givet. Och vi vet ju att alternativet är lurigt. Det var massor som har rullat här inne i år. Ja, det var det. Här kommer Lagergren ut och Bergsman närmar sig bakifrån. Där, så att han har käkat i kapp ganska ordentligt och det är inte mycket mer än 10 meter som skiljer där nere i hårnålen. Även om Bergsman missar lite utifrån hårnålen in mot chikanen så är det fortfarande Lagergren. Lagergren känns som han har ganska bra koll på de här sakerna faktiskt. Ja, han kommer upp emot det stora hoppet. Får applåder ifrån läktarna där uppe också. In mot målkurvan och en hitseger för Lagergren. Jajamän, och plockar in Rickie Bergsman på den andra plats och Ingmar Aronsson på den tredje. Nu har Jack Berglund på den fjärde. Sen kommer det ingenting, ingenting, ingenting. Och sen där borta kommer jag och Andersson. Ja, och sen långt.